Okej, då ska vi gå över till Jamboard. Jag får fram det på min skärm också. Så jag nämnde det här med diff-ekvationer, alltså differentialekvationer. Ekvationer som involverar funktioner och deras derivator. ODE står för Ordinary Differential Equation, alltså det är inte partiella derivator, alltså när man har flervariabel funktioner, utan det är envariabel funktioner. Här har vi tre exempel på sådana ordinära diff-ekvationer. Första exemplet så är det variabeln som man försöker lösa ut ur ekvationen är f, alltså hela funktionen f. Man kan säga en oändlig samling värden, f av x för alla x. Normalt sett är det från reella tal till reella tal. Ibland finns det en intervallbegränsning. Och den här ekvationen säger då att f plus dess derivata ska vara 1. Så vi måste på något sätt lyckas hitta en funktion som uppfyller det här villkoret. Normalt sett finns det också ett randvillkor, att man sätter ett värde någonstans, för utan det brukar det finnas en stor valfrihet kvar. Och i det här fallet är randvillkoret att nollpunkten för f ska vara 0. Då vet man i alla fall en sak direkt. Om f av 0 är 0 så måste f' av 0 vara 1. Så vi har alltså en funktion som är 0 i en punkt men som har derivatan 1. Så det betyder ju att så fort man går iväg från 0 så kommer den ha andra värden. Men vi kommer att se hur man kan approximativt lösa dem idag och vi kommer att se hur man kan exakt lösa dem om en vecka. Så andra exempel, ja, e är en funktion som är lika med sin egen derivata och har värdet 1 i startpunkten. Och det här är då en exempel på en andra ordningens ordinär diffekvation, därför det finns en derivata av en derivata med. Så här är det att s plus dess egen andra derivata ska vara 0. Och då när det är en andra derivata med, då måste man sätta två initialvärden. Det ena är vad värdet på funktionen är och det andra vad värdet på dess derivata är. Så det här kan förstås, högerledet kan förstås vara något mycket mer komplicerat än bara en konstant. Det kan ju stå en annan funktion där och det kan också finnas konstanter framför, kanske 3e minus 2e' eller motsvarande. Men det som inte kommer att finnas framför i våra exempel är en funktion av x. Så det kommer inte att stå x gånger e upp till x, eller e av x eller motsvarande. Utan det kommer hela tiden vara konstanta koefficienter. Okej. Nästa steg är då att försöka lösa en sån här. Så då baserar vi oss på att vi har utvecklat funktioner i hjälp av potensserier. Så vi först antar att funktionen kan skrivas på den här formen. Som en oändlig summa av koefficienter ai gånger potenser x upp i di. Så det är alltså en väldigt speciell form som vi förutsätter att den har. Men det är också en väldigt generell form som vi kan uttrycka väldigt många funktioner i. Och om vi nu vet detta, att vi har gjort en ansats att funktionen ska vara en summa, då kan vi också sätta igång och fylla i saker. Vi vet nämligen att derivatan i x, då kan vi, derivering är alltså, ja vi kan väl skriva ut explicit om vi vill först, det är derivatan av den här summan, i lika med 0 till oändligheten ai gånger x upp i di. Vi vet att derivering är en linjär operation, så derivatan, ja, nu blir det inte riktigt rätt med notationen här i alla fall. Derivatan ska egentligen, vi ska vara lite petiga här så kan vi fixa till notationen också. Derivatan appliceras på en funktion. Och sen appliceras den på x. I alla fall, det viktiga här är att derivatan är linjär, vilket gör att man kan flytta in det. Så att i praktiken, om vi deriverar de enskilda termerna här i, alltså varje term i summan är en konstant gånger x upp i di, så vet vi att vi får fortfarande en summa, 0 till oändligheten. Vi får i gånger ai
gånger x upp till i minus 1. Så att vi har alltså, om vi försöker skilja ut här, ja, så. Vi har alltså multiplicerat varje term med exponenten i. Och vi har subtraherat exponenten ett steg. Och koefficienten är kvar fortfarande. Okej, det betyder att vi har egentligen en ny potensserie med de här koefficienterna istället för de här koefficienterna. Och det kan vi använda för att lösa ekvationen sen. Men än så länge har vi bara det symboliskt. Vi har kommit fram till en form för derivatan. Och så behöver vi veta också för att kunna utnyttja den här ekvationen. Så behöver vi veta vad är f av 0 om vi har den här ansatsen. Någon som har ett förslag vad f av 0 blir. Och då menar jag inte läsa av den här, för jag menar från våran ansats. Om vi sätter in 0 i den formeln, vad får vi ut för värde? Ja, här har vi flera förslag om A0. Precis, vi får ut bara A0. För alla andra termer, det är alltså A0 gånger x upp till 0, vilket är 1. Och alla andra termer har man minst ett x i. Det vill säga, och eftersom x är 0 så blir alla de termerna exakt 0. Så att F0 är lika med 0, det betyder att vi redan nu vet att A0 är lika med 0. Från vårt randvillkor. Så vi har börjat att komma en bit på vägen. Vi har en ekvation, vi har ett antagande att det ska vara en massa a i här och vi vet ingenting om de övriga än så länge. Men vi vet i alla fall att den allra första koefficienten a0, den är lika med 0. Okej, om vi nu skriver ut mera i detalj våran vänsterled. Och nu kommer jag att skriva ut det med några exempelfall så vi ser det. Alltså jag expanderar summan i några steg. Så har vi först a0. Sen har vi A1 gånger x. Sen har vi A2 gånger x i kvadrat. Sen har vi A3 gånger x upp till 3. Och så vidare. Jag kommer att flytta ner den här right-hand-siden aning så att vi får plats här. Det här är inte hela vänsterledet. Det här är det första termen. Den här biten, om jag nu markerar den med till exempel grönt. Så är det den termen. Och ja, nu har jag varit lite slarvig. Jag borde förstås säga plus punkt, punkt, punkt. Sådär. Det är en väldig massa. Det var enligt många termer. Om vi bara försöker se på formen än så länge. Så är det den gröna delen. Om vi nu stryker under den andra delen med blått. Så behöver vi skriva upp den andra delen också. Och då kommer jag skriva upp den rakt under. Så att vi kan se vilka som är motsvarande koefficienter. Så vi har en formel för den. Och om vi noterar så ser vi att i börjar på 0. Så den allra första termen är 0. Alltså 0 gånger a0. Men redan a0 är ju 0. Nästa term är 1 gånger a1. Och det är alltså termen. Det är koefficienten framför x upp till 0. X upp till i minus 1. Så att vi har faktiskt här plus a1. Vänta nu, okej, då har en fråga här. I f', varför multiplicerar du med x efter derivatan? Ja, just det. Nej, precis. Som någon skrev, det är funktionens argument. Precis. Så det här appliceras på en funktion. Och då får vi ut en funktion. Och den funktionen appliceras på x. Så det blir lite styltigt om vi skriver det på det sättet. Men det är formellt sett för att det ska fungera med typdeklarationen jag haft. Att det tar en funktion till en funktion. Så det är alltså funktionen som tar x till summans värde. Som deriveras. Och sen appliceras den på x. Sorry, det var otydligt där.
I alla fall, här har jag kommit fram till då de första två termerna. 0 plus A1, A från I lika med 0 och I lika med 1. Och jag är fortfarande, kan vi säga, rakt under A0 här. För att vi har inte kommit till x uppe till 1 än så länge. För att när I är lika med 1 så är x uppe till 0 i derivatan. Men i nästa steg så kommer jag dit. Och då får jag A2, eftersom A0 och A1 har redan använts. Ja, jag ska se till att få med 2 också. Jag får 2 gånger A2 gånger x. Så det här är alltså, om vi nu tittar efter vad vi har här uppe, det är den termens derivata som jag skriver här. Orsaken att jag har flyttat den lite snett är att jag vill se hur många x jag har. Jag har A1x där och här har jag 2A2x. Och på samma sätt så nästa term blir 3A3 gånger x kvadrat. Och den kommer ju därifrån. Och om vi nu fortsätter åt det här hållet så kommer vi få en väldigt massa, oändligt många termer. Men orsaken jag har skrivit upp dem så här är att jag vill kunna matcha hur många konstanter, hur många x, hur många x kvadrat, hur många x upp till 3 och så vidare har jag. Och högerledet, alltså right hand side 1, den är då en avsevärt enklare potensserie. Den är bara 1 plus 0 gånger x plus, ja, och så vidare. Nollor i övrigt. Så nu har vi en egenskap hos polynom och även potensserier som säger, om jag nu matchar det jag skrev där uppe, det var blå understreck där, att om vi vill lösa, om vi vill sätta två, alltså den vänstra ledet och det högra ledet lika, så ska de här stämma, de här ska stämma, de här ska stämma och så vidare. Koefficienterna måste stämma hela vägen punktvis. Det vill säga, om vi förenklar det, jag drar ett litet rött streck här någonstans. Så får vi alltså A0 är lika med 0. Oj. Och den här första ekvationen ger oss A1 är lika med, ja, vad är A1 om vi läser av det för att ekvationen ska stämma? A1 är lika med 1, precis. För att vi ser här att A0 plus A1 ska vara lika med 1. Så måste A1 vara lika med 1. Sen har vi en ekvation som blandar in A1 och A2 här. Alltså A1 plus 2A2 ska vara lika med 0. Jag kan skriva upp det här först. A1 plus 2A2 lika med 0. Men om vi löser den här ekvationen, vad får vi ut som A2 då? Minus en halv, precis. Minus en halv. Och på den vägen är det. Vi kan hitta en ekvation för A3 och vi kan räkna ut vad den blir och så vidare. Så att vi kan alltså steg för steg från A0 och framåt, där vi får A0 från initialvärdet och sen i varje steg får en ekvation för just den koefficienten. Och varje ekvation i det här fallet är en väldigt enkel ekvation. Den involverar en koefficient, den föreliggande koefficienten och någonting som vi vet från högerledet. Så vi kan hela tiden räkna ut en koefficient i taget och få en oändlig sekvens av det. Så vad har vi kommit fram till här? Ja, vi har inte kommit fram till en exakt lösning, men vi har kommit fram till en ungefär lösning. Om jag inte minns fel så har vi den ungefärliga lösningen sammanfattad på nästa slide, eller i alla fall har jag tagit några fler termer på nästa slide. Här drog jag ihop termerna på ett annat sätt, men det blir samma resultat.
att vi får A1 lika med 1, A2 är lika med minus en halv, och sen kan man vidare räkna ut varannan blir positiv, varannan blir negativ, och det blir faktiskt en fakultet här nere i det generella fallet. Och funktionen som vi har fått fram då är att f av x är alltså ungefär lika med 1 minus en halv x plus x kvadrat genom 6 minus x3 genom 24. Ja. Till exempel, om jag nu nöjer mig med de här koefficienterna så här långt. Nu kanske jag skrev fel koefficient på fel ställe. Ja, sorry, jag är ett snäpp ifrån. Jag får justera en aning. Notera här att det jag skrev upp här var koefficienterna från A1 och framåt. Och A1 ska vara koefficienten framför x uppe till 1. Så om jag nu utan att sudda för mycket vill få det här bli rätt, så kan jag säga att det här är x gånger detta. Och så är det A0 då som är 0. Så att det är 0 plus, och så f av x är ungefär lika med detta. Så vi har alltså en funktion som börjar i 0, vilket är bra, för det var ett krav. Och sen så går den uppåt linjärt till att börja med, men den avviker lite grann neråt och så kompenserar den med lite olika termer. Och det intressanta är att det blir en, det finns en fin fysisk tolkning här också. Vi får någonting som börjar med derivatan, så börjar med värdet 0 och derivatan 1, och sen blir plattare och plattare. Det är så som en kondensator skulle laddas upp till en enhet. Okej, men det här var då exempel på att lösa det på något sätt utan det vi har pratat om i DSLs of Math. Så låt oss se om man nu går lite grann mot vad vi har pratat om i kursen. Då har vi ju pratat om att representera potensserier som oändliga listor. Så att nu har jag tagit samma sak igen, samma ekvation vi ska lösa, men jag har sagt att okej, det här att vi ansätter f som en oändlig summa, det kan vi lika gärna säga att vi säger att f är vall av as. Notera att jag säger hela f här. Alltså f av x är lika med eval as x. Men hela funktionen f är bara eval av as. Och för att få enkel notation så hittar jag på ett variabelnamn som heter as prim. Som är tänkt att vara eval, alltså att eval av as prim ska vara f prim då. Okej, och nu om man översätter den här ekvationen till våra potensserier istället, alltså listor av koefficienter, så kommer vi fram till den här ekvationen. Alltså att AS plus AS prim ska vara den oändliga listan som börjar med 1 och sen har massa nollor. För konstanten 1 här är 1 plus 0x plus 0x kvadrat och så vidare. Och vad är då addition av listor? Och det är det vi har pratat om för ett par föreläsningar sen. Det är alltså zip with longer. Alltså ta punktvis första koefficienten i den här och lägga på första koefficienten i den och så vidare. Så att den här första ekvationen är en direkt översättning av semantiken. Och vi har på något sätt översatt baklänges. Vi har antagit att det finns en syntax AS och en syntax AS prim som vi vill leta efter. Men en ekvation och två obekanta kommer ju inte att fungera, så vi behöver en till ekvation. Och det som vi tittade på i slutet på förra föreläsningen var att vi kan implementera integrering som bara jobbar med koefficientlistor. Och det är ungefär samma sak som vi tittade på nyss, det är att när vi deriverar så multiplicerar vi med potensen, och när vi integrerar så dividerar vi med potensen. Så att vi har en funktion vi kallar integ som tar ett startvärde, i det här fallet är det värdet 0, och derivatan av en funktion, och då bygger den upp hela funktionen. Och konkret så är integ implementerat som efterlikhetstecknet, att den tar startvärdet först, det är koefficienten för 0, nollte ordningen, och sen tar den zipwidth delat med, det vill säga kombinera alla värden i den här listan med alla värden i den här listan. Och kombinationsoperatorn är division.
Så att om vi vet en viss punkt i AS-prim så kan vi bara ta, alltså en visst värde i AS-prim, ska vi dividera den med något heltal så får vi värdet i AS. Okej, då kan vi göra motsvarande ekvationslösning här. Och det här är ett ganska smidigt hantverk som kan användas då för att få en approximativ lösning av den här typen av ekvationer. Och då är frågan, vad är det man ska fylla i? Ja, först och främst så vet vi att alla de här tre, AS, AS' och ROS, är listor. Jag kommer att skriva dem med hjälp av den här notationen, alltså med kolon som är en infixoperator som tar första värdet och resten av listan. Men de är egentligen oändliga så jag kan liksom inte riktigt sluta här. Jag får sätta dit någon slags slarvig punkt, punkt, punkt efter ett tag. Men eftersom vi ändå i det här fallet bara vill ha en approximativ lösning så kan vi nöja oss där. Så, vi har den algebraiska formuleringen här och nu vill vi fylla i de exakta värdena. Så vad är det första som vi vet? Jo, vi har redan f av 0, det som jag kallar för initialvärdet eller startvärdet, och det är 0. Så jag kan börja med att säga att AS är 0 följt av. Alltså den är följt av någonting som vi får så steg för steg beräkna. Så det här betyder inte att AS plötsligt är någon slags funktion som lägger till en nolla framför, utan det är bara att vi har inte beskrivit svansen än. Så vi avvaktar med den. Nu är det så att när vi väl vet, alltså vi kan också fylla i högerledet längst ner här, ROS, den vet vi helt. Vi vet att första värdet är 1 och vi vet vad alla andra värden är. 0, 0, 0 och så vidare. Potensserien som representerar konstanten 1 kan skrivas 1 följt av oändligt många nollor. Och då kan vi redan här notera att vi har ett krav på den här likheten som står här. Och det kanske inte är så explicit, men eftersom jag sa att addition var zipwidth plus så betyder det att första värdet i AS plus första värdet i AS prim måste vara 1. Det vill säga 0 plus någonting ska vara 1. Så det är uppenbart då att vi behöver lösa detta med värdet 1 här. Så här, om jag nu kladdar en aning på min lösning, så har vi alltså kombinerat nollan och ettan och tillsammans beräknat den nya ettan. Okej, vad är nästa steg? Nu vet vi alltså första koefficienten i de här tre lösningarna. Vi har gjort en väldigt approximativ ekvationslösning. Än så länge vet vi bara värdet för AS och AS prim till nollte ordningen, vilket inte ger oss särskilt mycket i längden. Jo, nästa steg är då att försöka använda andra ekvationen, den här ekvationen. Och den säger att AS, förutom att ha 0 först, så om vi vet någonting om AS prim så kan vi ta och flytta upp det värdet och beräkna ett nytt. Och jag brukar göra det här med en liten röd pil. Så att från AS prim kan vi beräkna AS ett steg åt höger. Så vad är det steget åt höger? Jo, det är den ettan dividerat med 1. Det vill säga, jag kan skriva ut det. Skriva ut 1 delat med 1 om vi vill här. Så att nästa värde i den här listan är derivatan fast dividerat med 1. Ja, och för att nu när jag redan vet att det är 1 så kan jag beräkna den divisionen på en gång så blir det lite lättare att se det. Okej, så 0, 1. Det tar sig. Vi har kommit ett mer steg på vägen. Och då är det frågan, hur ska vi nu bestämma oss för att komma, eller hur ska vi nu kunna komma vidare? Jo, vi kan återigen använda det här blåa mönstret med hjälp av den och den här och vår ekvation. Nämligen att additionen av AS och AS prim ska bli lika med i det här fallet 0. Så kan vi lösa ut vad rutan ska vara här. Så någon som kan fylla i chatten och säga vad borde det stå i den här rutan för att ekvationen ska uppfyllas? Ja, vi har flera förslag här och de är identiska. Minus 1. 1 plus minus 1 ger 0. Okej. Okay.
Då kan vi använda samma röda pil igen och transportera oss upp ett snäpp. Om vi vet vad derivatan är så vet vi med hjälp av den här ekvationen att nästa koefficient ska vara derivatan delat med 2. Det syns inte här, men 1 punkt, punkt 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Och då får vi precis den minus en halv som vi hade på förra sidan. Och då har vi kommit ett steg längre. Vid det här laget så vet vi att funktionen är 0 plus x minus x, en halv x kvadrat. Men vi har samma typ av mönster att fylla i även här. De här blåa ekvationen, ja, blåa ekvationen, jag kanske ska markera att ekvationen är blå också. Den här blåa ekvationen ger oss att vi måste sätta ett speciellt värde i nästa ruta. Så vad är det? Ja, plus en halv. Så återigen så måste vi måste fylla i det värdet som gör att ekvationen uppfylls. Och på den här vägen är det. Det är samma mönster som används hela tiden. Bara att varje gång vi går ett steg höger så måste vi dividera med ett mer. Det vill säga här får vi då 1 genom 2 gånger 3. Och så får vi minus 1/6. Och sen får vi minus 1 genom 2 gånger 3 gånger 4. Och så vidare. Man kan ju se på mönstret här också att det blir nog 1 genom 5 fakultet och så blir det minus 1 genom 6 fakultet och så vidare. Så vi kan alltså steg för steg göra en ganska snabb handberäkning av en approximation av lösningen till diffekationen till godtycklig grad. Och vill vi ha tionde graden, ja det är bara att tugga på 10 grader här. Det är kanske inte jättekul, men vi får i alla fall en funktion utav det. Värt att veta kan ju vara också att det här ekvationssystemet som jag har skrivit upp det, syntaktiskt så som jag skrev det här, fungerar att skriva rätt in i Haskell. Det enda som är problemet, ja okej, okay, det var inte rätt in i Haskell. Jag kan inte ha a plus as prim på vänstersidan här. Jag måste bestämma mig. Och eftersom det här är ekvationen för as, så är det här ekvationen för as prim. Så jag får subtrahera as på den här sidan där borta. Men med den modifikationen kan jag skriva in det här, ska då beräkna den här så att jag behöver inte beräkna dem för hand om man nu inte vill göra det. Utan man kan också räkna ut dem med hjälp av oändliga listor i Haskell. Okej, okay, så nu har vi sett hantverket i ett exempel. Jag misstänker att jag hade fyllt i detta i några steg även här med lite olika färger. Så de kan vi hoppa förbi. Det är precis det jag redan har gjort. En 1/24 och så vidare. Ja. Då har vi kommit till, nu ni har på något sätt motiverat, först med hjälp av en lösning med ansats som känns som mer vanlig matematik och sen en lösning med våra potensserier från kursen. Så nästa steg är då att försöka se vad är det egentligen som ligger bakom detta. Och då har jag på vänstersidan här skrivit upp två operatorer. Eller ja, en ny operator, i, och så den operatorn som ni kände till som förut, d, för derivering. Och två lagar som uppfylls av de här operatorerna. Så först och främst, vad har i för typ? Jo, det tar ett reellt tal, en funktion från RTR och ger en ny funktion från RTR. Så förutom det här extra reella talet i början så är det samma typ som derivering. Alltså en funktion till en funktion. Orsaken att vi behöver den konstanten är som vanligt när vi integrerar symboliskt så kommer vi behöva bestämma oss för vilken konstantfaktor vi vill ha. I alla fall, i av c, en funktion g och ett x. Notera här att vi har c av typ r, g av typ RTR och x av typ r. Så vi returnerar en funktion och här så väljer jag att redan det ta matcha på funktionsvärdet på vänsterledet. Den funktionen är då c plus integralen av g.
Och den här notationen för integralen av g är kanske inte så vanlig, så jag har också skrivit den som integralen av g av t dt. Notera att det kan bli lite förvirrande om vi skriver integralen av g av x till x här, eftersom vi redan har ett x inom vår räckvidd, och då skulle det kanske bli förvirrande. Jag tycker egentligen att den här notationen är lite mer smidig att ha. Det beror lite grann på situationen. Okej, så att en av de grundreglerna i derivering och integrering, det är ju att de är i någon mening inverser till varandra. Så att derivatan av integralen är g. Och det är oberoende vilken konstant du börjar integreringen från. Så för alla c, så om du integrerar med c och g, så kommer c att försvinna bort när du deriverar, och man får tillbaka den g man hade från början. Och på motsvarande sätt, om man börjar med att derivera, om man tar en funktion som går att derivera, deriverar den och sen integrerar den med start i f av 0, då får man tillbaka hela f. Så notera ekvationerna här är mellan funktioner och funktioner i båda fallen. Så båda ekvationerna är av typ r till r. Så hela det är semantiksidan som förklarar var de här operatorerna deriv, som vi har pratat om tidigare, och integ, som vi har använt idag, vad gör. Så det här är den syntaktiska sidan. Så när vi istället för att arbeta med semantiska funktioner från R till R, som är svåra att arbeta med i Haskell, vi kan inte plocka isär dem och veta hur man ska derivera dem och sånt. Om vi istället arbetar med dem som potensserier, så har vi en lista på koefficienter här. Och vi kan göra motsvarande operation integ på den. Och som vi såg på förra sliden, så var det ju bara att sätta C först i listan och sen dividera med lite 1, 2, 3. Men lagarna följer. Så att samma lag som vi har på den sidan gäller även här. Och den här grundlagen då, att om vi tar en lista, vi tar derivatan av den listan och sen första elementet i listan, så kan vi integrera tillbaka den listan igen. Så den här ekvationen, jag kan göra den blå igen. Det här är den ekvation som vi alltid använder i de här diff-ekvationslösningarna med hjälp av potensserier. Okej, okay, så då kan vi ta ett till exempel. Och nu ska jag börja prata om det här som en transform då. Vi kommer att prata om Laplace-transformer senare i kursen, men det här är också en slags transform. Det här kan man väl kallas för potensserietransformen, men jag har aldrig sett den kallas för det i någon mattebok, så därför så vet jag inte om det är så viktigt att kunna vad den heter. Men det som händer i alla fall är att vi startar med en ekvation mellan semantiska funktioner, och vi transporterar oss till en ekvation, eller ett ekvationssystem faktiskt, mellan koefficienter. Och låt oss se vad jag har skrivit upp för någonting. Jag har skrivit upp att f' plus 2 gånger f ska vara r. Jag har varit lite generisk här, liksom inte fyllt i vad de konstanterna är. Men generellt sett då, när jag skriver 2 gånger f här, så menar jag då för varje f av x så ska värdet multipliceras med 2. Så det är punktvis multiplikation med 2. Och addition här är den som vi kallade för oadd för några föreläsningar sen, alltså addition av funktioner. Och r, ja, det kan vara vilken funktion som helst här på högersidan. Vi behöver också ett startvärde, c0, för f av 0. Och den strukturen det vi gör är att vi helt enkelt ansätter att vi har f som är val av as, f' som är val av as' och r som är val av rhs, som är right hand side. Och det här konkreta fallet då, första steget är att vi plockar ut motsvarigheten till f', vilket är as'. Vi löser ut den, och det är då right hand side minus en omskalning av as-koefficienterna med 2. Så här funktionen scale, det är alltså en funktion som tar ett tal och en lista och multiplicerar alla värden i listan med talet, i det här fallet 2. Så den ekvationen är bara en omskrivning av vår diff-ekvation. Och den andra ekvationen, nu har jag lyckats byta färg, det var lite olyckligt kanske. Den andra ekvationen är den här integreringsekvationen som säger att
Om vi vet de funktionsderivata så kan vi räkna ut funktionen själv genom att börja med startvärdet och sen dividera med 1, 2, 3. Och sen se på mönstret här nere så kommer vi alltså lösa de här ekvationerna steg för steg. Och nu i det generiska fallet när vi inte har vad R är och så vidare så kommer jag inte att fylla i det. Men ni ser mönstret, nämligen att vi från att veta en enda koefficient beräknar en till koefficient med hjälp av den första ekvationen. Därför är det en blå pil. Och sen med hjälp av den andra ekvationen beräknar vi en ny koefficient till den första. Och då kan vi ta oss ner dit, upp dit, ner dit, upp dit, ner dit, upp dit och så vidare. Så att vi får alltså ett produktivt sätt att fylla i listan i den här riktningen. Från vänster till höger. Av att bara veta initialvärdet och ekvationen. Om den här funktionen, om ekvationen som är lösning till det här har en någorlunda bra konvergens, alltså att den inte varierar allt för snabbt, så kommer vi att få en väldigt bra approximation med bara några få termer. Ska se, vi har fortfarande 5 minuter kvar, vad bra. Då tar vi ett exempel till. Potensserien, vi hade på första sliden några exempel och det här är en väldigt enkel funktion som man kan använda för att testa sin förståelse. Så det jag sa att vi skulle göra rent praktiskt var att vi skulle transformera den här ekvationen genom att skriva ut vad derivatan är. Vi ska lösa ut derivatan i första steget. Så vad ska högerledet vara här? Om jag bara transformerar ekvationen och byter ut E' mot AS' och E mot AS. Så det här är alltså inte att lösa ekvationen, det är bara att uttrycka ekvationen efter transformationen. Så det är motsvarande det som gjordes här i förra steget. Någon som har ett förslag? Ja, uttrycket är kanske för enkelt för att man ska tycka att det ens fungerar. Men det som vi gör i praktiken är att vi ska lösa ut vad E' är uttryckt i E. Och som vi ser här, om vi flyttar över E' på den sidan så får vi E' är lika med E. Det vill säga AS' är lika med AS. Så vår första ekvation är väldigt enkel. Vi kan beräkna derivatan genom att veta AS. Och den andra ekvationen som jag indikerade förra gången. Den andra ekvationen är alltid samma ekvation. Samma form, integ. Så att även här så ska vi skriva integ startvärdet, vilket är 1. Och derivatan, AS'. Och som ni ser, eftersom vi har en påfallande enkel form på den här första ekvationen i det här fallet, så kan vi ju förenkla. Vi kan fylla i AS' här med hjälp av AS. Så att vi kan förenkla den här ekvationen till att AS är lika med integ 1 av AS. Så att vi har en rekursiv ekvation som involverar AS både på vänster sida och på höger sida. Men eftersom AS är en lista och vi vet att integ flyttar listan ett steg åt höger så är det är inte ett problem att lösa den så, utan vi kan steg för steg fylla i att vi vet att det måste börja med 1. Det är det som integsdefinition säger, att det värdet som vi har här är den konstanta termen. Och sen ska den fortsätta med derivatan delat med 1. Men derivatan här, det är samma som det här värdet. Så vi behöver inte ens ha två rader där, vi kan bara flytta upp värdet. Så 1 är derivatan. Om vi dividerar 1 med 1 så får vi 1. Och om vi på samma sätt dividerar derivatan med 2 i nästa steg så får vi en halv. Och så vidare. Vi kommer att få 1 genom 2 gånger 3, 1 genom
2 gånger 3 gånger 4 och så vidare. Och om man vill uttrycka det här i den mera sätt som man mer känner igen och transformera tillbaka, kan man säga, så är då alltså f av x, den är ju lika med eval as x, vilket är lika med 1 plus x kvadrat genom 2 plus x3 genom 3 fakultet plus x4 genom 4 fakultet plus, ja, ni kan gissa mönstret här. Och vi vet också att, kanske från andra ställen, att lösningen på den här ekvationen är e upp till x. Men det får vi inte ut av det här, men om vi vet det så kan man i alla fall känna igen att det här är alltså exponentialfunktionen i x. Men om man inte visste om det så skulle man i alla fall kunna lösa ut att ekvationen har dessa fem termer som den fjärde ordningens approximation av lösningen. Okej, det här var precis så mycket som vi hann före paus. Så då fortsätter vi en kvart över.